Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Vi säger varmt välkommen tillbaka till HV71 till Fredrik Stillman. Fredrik, nu har du på dig HV-tröjan igen. Hur känns det där? Det känns helt fantastiskt. Ingen är gladare än jag i hela världen just nu. Vad är det liksom som är tjusningen med att vara i HV71 för din? För din del så att säga? Alltså jag är ju i princip uppvuxen i HV. Uppfostrad i HV. Jag har ju spelat större delen av min karriär här och verkat som ledare under många år, så att det ligger mig varmt om hjärtat. Nu har du ett år bakom dig tillsammans med Anton Blomqvist i AIK. Hur har den resan varit? Fantastisk resa. AIK ville ju någonting och satsade lite mer och pekade ut riktningen att vi skulle nå SHL inom 3 år. Och så jobbade vi på, kämpade på och hade en fantastisk grupp och nådde ett bra resultat i grundserien. Sen så klarade vi inte av det slutspelet riktigt, vilket var en besvikelse, men en fantastisk resa. Slutade 3:a och hade en grupp som var enastående. Mm. Och jag antar att ni hittar varandra bra, du och Anton, med tanke på att ni kommer hit ihop. Vad är det som gör att ni passar så bra ihop, Fredrik? Jag tror att vi vet vad vi vill. Vi säger vad vi tycker. Det finns ingenting som inte är sagt. Liksom, utan, det raka rör. Och jag tror att det passar bra. Vi ser väl på hockeyn till 99% på samma sätt. Sen har vi lite meningsskiljaktigheter emellanåt som uppfriskande. Men i det stora hela så är det perfect match, skulle jag säga. Och vad kan du säga om den hockeyn som ni vill förmedla till nästa års HV71? Ja, men det är ju att vi är strukturerade. Vi måste ha koll på läget, veta vad vi ska göra i alla situationer. Och det kommer vi se till att vi har. Vi vill ju vara trygga med pucken och kunna spela med den och kunna vila med pucken. Så att det är väl 2 bitar som blir viktiga för oss. Mm. Nu påbörjar du en ny resa här i HV71. Vad ser du för mål framför dig när du påbörjar den här resan? Ja, alltså det får vi väl prata ihop oss om och vara enade i klubben om först vad det är vi vill uppnå. Men vi måste bli bättre. Det är ju ruta 1 liksom. Att flytta fram positionerna och bli lite bättre på alla områden. Eller de flesta områdena i alla fall. Och se till så att vi klättrar uppåt i hierarkin. Du är inne på det här. Du har ett stort HV-hjärta, Fredrik. Hur jobbar den här säsongen varit för dig när du har kollat på HV vid sidan om AIK? Ja, alltså jag tittar väl på alla matcherna egentligen. Men de sista var ju hemska alltså. Jag vågar knappt titta. Det var ju gastkramande. Det är ju fruktansvärd ångest i de matcherna. Och det är väl ännu värre att sitta vid sidan, gissar jag. Sen förstår jag att det är svårt att spela de matcherna också. Men för mig var det hemskt. Jag vågade knappt titta i slutet. Du, idag då? Är du HV71-are igen, Fredrik? Ja. Och det är fantastiskt kul att ha dig här. Vad är det första du kommer ta tag i när du börjar här nu? Ja, får väl börja och driva lite med folk kanske. Nej, men skämt åsido, vi ska ju se till att sätta det vi vill göra. Strukturera upp verksamheten och strukturera upp spelet så som vi vill ha det. Och se till så att det genomförs i vardagen. Skapa våra rutiner. Se till så att vi tränar rätt och bra och gör det vi ska. Det finns inga större hemligheter. Det vill bara till att få det gjort, det som är planerat. Det låter bra det. Vi säger varmt välkommen tillbaka. Tack så mycket.